cocktail som däckt en kliché som du dör av. Men gud har la oss visa från grotten då, så ingen av de andra kommer till att missförstå. För detta uppe på VGS Westlife, my love var kun en test. Bli med in i grotten där allt är genomfört. Gud har klarat nå, mission är fullfört. Kom igen så ska vi se vem som tör mest. Deres buss eller gutta med gråta fest. Mixen med stora gutta från Oppegård. Och vill du yppe ska jag lova dig ligger sår. Vill du festa och ta en drink? So ladies, ha, ta ett hint. Hopp, hopp, hopp in! Mosvalla, alla rusen bussen kan du se nå. Se på Petrify, det är grått du måste se. Den är fett som fjäll som har tryckt på ner. Hopp, hopp, hopp med nå. Så vi andra kan se vad som sker nå. Så visst du har lyst på tidernes ride. Dra rabba dig in på Petrify. Och plocka ut Kingdom i låta. Här har du vitsen istället för gåta. En gäng med någon wannabe som är pissat på från starten men ska lägga det på is nå. Gräver du, icke kolbotten viktig. Riktig att gutta gjorde research i prickfri. Kitbus 25 sidor stilte. Takrigget Volvo utan sidestycke. Vi drar tillbaka till 89 då gutta visste vad konceptet skulle bli. Så som åren gick blev tajningen är klare. Gutta är stora nå vill ut ur en fare. Klart du är nervös, du är petrified. För då gråta är parkert är det fest all night. Så vi tackar gutta som har varit med och jobbat. Så tack Gud.